Ja, nu ska vi ut och lyssna lite och kolla upp kameran där borta. Det är riktigt spännande. Jag ska ta på mig stövlarna. Det är ett skit att gå i den där skogen nu när det är... När det är grenar överallt. Man kan ju få en gren. Man kan ju få en gren i grenen. Kan man få en gren i grenen. Ja, man kan ramla omkull. Hej Kisse, ska du få det här med Kisse också? Om det är kattuggla, vad fasen, då är katten... Nej, men det är ingen kattuggla. Jag kan inte alltså... Jag kan inte se vad det är för sort. Det är det. Den stora nog, nu kommer jag... Hör ni? Den har varit slätt där. Vad ugglan är... Jag tror inte ugglarna tar det döda byten, va? Så ser jag la ut kattmat här borta. Det är ingen som har varit här heller nu. Man lägger en sork här, då försvinner han snart. För den här kameran ska filma den här. Jag har ju haft en kamera. Och sen mördarsniglarna där som är torkade. De är också kvar. Det går i vågor det där. Jag tror inte, jag tvivlar. Att ugglorna tar döda sorkar som katten har. Ja, han äter inte upp dem. Han lägger dem utanför dörren. Och då kan jag ta dem och lägga dem som... bete till kamerorna. Det är så man gör på landet. Riktiga människor. Där ligger ingenting. Ska du med skuggan och titta där uppe? Det är någon som skriker. Varningsläten. Ska vi ta på stövlarna? Jag köpte ju fel stövlar såklart. De jävla stövlarna är svåra att få på sig. När de inte kan ligga kvar så här när man ska... Jag ska ha haft kort där. Jag kan ju fimpa dem. Man bränner av dem. Så de inte blir så här. Det är rådjur där borta. Fy fan så dåliga stövlar det är, vet du, när de blir så här. Det blir de ju snart nog. Det är balans. Så man får ner foten i stöveln. Så. Den är även med slankeslinkstövlar. Det ska vara förstärkta så man får ner. Så man får ner foten. Nu ska jag lägga den där, vet du. Det förstår inte folk. Att när man blir äldre då har man sådana här problem. Då kan man inte ha vilka skor som helst heller. När man blir äldre. Jo, men om man använder stol. Men det gör man inte alltid. Kom Christer. Skriggiso. Jag kanske ska lura upp han där. För om det är kattuggla då kan han ju få så jävla. Kom Christer. Man ska hitta... Nu hittar jag såklart, men ibland kan det vara svårt att komma tillbaka till samma utgångsläge som man var igår. Här har vi något också. Kan det vara uggle? Kan det vara ugglans? Det kan det vara. Jag vet inte vad det är för sorts uggle än. Det får vi se. Lars hjälper mig nu i Hässelby. Det är ljudet där. Den hoar ju inte heller. Den har ett annat. Det är varningsläte. Det låter som det skulle vara någon falk. Men det är en uggla. Och så jag zoomade igår. Jag zoomade igår. Men det hjälpte inte när jag zoomade. Men då är solen bakom ugglan. Och han sitter kvar på samma ställe. Det är intressant. Det ska vi se. Var var vi någonstans igår? Vi var här uppe, va? Det får inte gå för många dagar, vet du. Då är man... Jag satt en pinne där. De här stenarna känner jag igen. Och han sitter där. Det blir lite större idag, va? Det ser ut som bara vara vitlav, vet du. Ingen fjällugla. Här har de björna, vet du. Här har de kört. Här har de kört, vet du. Här kan det komma mörkler där. Det är mycket mygg blir den där hörden om det är lerjord. Han sitter där. Kiso! Ja, ställ låta katten. Jag hade en katt förr. Han följde med mig i skogen förr. Lenin, han var med alltid när jag gick i skogen. Hej! Han sitter åt andra hållet nu. Han har vänt på sig. Men han rör på huvudet i alla fall. Och sen sover han. Var har vi kameran nu? Ska vi se.
Jag ska flytta kameran bara. Var satte jag den då? Nu är mamman där borta. Eller pappan. Jag är inte farlig. Jag är kompis. Jag ska rädda er mot de här jävla träbaronerna. Som förstör skogen för er. Jag lägger såna här bröten här. Vad lägger de? Ska de här läsa upp eller? De här högarna. Och det är gallring. En annan skogsägare antagligen här. De har gått ner här också tydligen. Ja, de har hämtat tallar. Det får vi betala. De där... här är murstäck. Ja, den är fredad. Tolvgranarna. Det ska vi betala. Det ska väl markägaren ha väl försäkringar. Det ska inte vi pynta egentligen. Har man ingen försäkring, då får man ju... Då är det som det är. Då är det ska inte svenska folket gå ut och lägga ut pengar för. Det var som upprörde landskapsbidragen förut. Och sen... De fick staket gratis. Av Nordiska museet och staten. Öppna landskapsbidragen. När de skrek som värst, vet du. Men det är tyst nu. De får väl mycket EU-bidrag nu till det här. Mandelajen har ju varit i Sverige, vet du. Vad fan du är kameran. Ja, det här är... Ja, jag satte den under här va. Nu sitter du någonstans. Du sitter där, Sven Gren, med sitt extra ben. Det ska finnas en sten någonstans. Fan. Jag kommer inte ihåg. Jag ska få titta på filmen igen. Jag satte den. Jag går inte att trampa på den. Lutande. Jag vill sätta den i ett träd, då ser man ju kameran. Men nu la jag på backen. Har han flyttat? Han har bytt trä kanske. Han har bytt trä, ja för fan, det har han gjort. Så är det. Han satt i det här trät förut, va? Gjorde han inte det? Så är det. Det är inte så lätt, Lars, det här, vet du. Då ska man haft en sån här... Där ligger han. Han satt i det här trät. Nu sitter han... Han har ju bytt trä. Han har inte flygit, va, men... Hej på dig, kamera. Nu ska vi se. Han sitter 3-4 meter upp. Ett trä någonstans. Han kommer att flytta från det där trät med. Som inte solen kommer i. Där. Den där tallen där kan vara. Så får jag rikta det. Det får inte vara för långt ifrån. Det får inte vara för nära heller. Det är det jag vet. I och för sig, här, men jävlar, här, så här någonting. Då får jag med mamman också. Men det här är svårt. Vad täcker den här upp, den här kameran i förhållande till den där grenen där uppe? Det får inte vara för långt avstånd. Så. Men den kommer inte sitta kvar där, men idag kommer den sitta där. Och modern sitter där pappa sitter någonstans. Jag hittar de andra, vet du fan. Här är det lite tätare skog. Hur nära de är varandra. De kan sitta i vilket jävla träd som... Och det kan ju vara att de sitter lite högre upp. Så är det. När man tittar så här nu så är det inte lätt att... Nu ryckte jag in mig på en uggla. Så ser det ut som en slags hänglav där. Det är samma färg. De har inte avverkat så hårt här. Men har det varit full knall tät skog, då är det svårt att se dem överhuvudtaget. Och här nere i brötet finns det fler ungar. Jag ska inte störa dem för mycket heller. Nu ska vi se. Den där ser jag i den där kameran. Men hur gör proffserna? Men de har ju riktiga grejer. Det här är billiga grejer. Det här är billiga grejer. Den är tömd i alla fall. Och sen är det en nytt batteri. Så den kommer att få. Sen tar de ljud också. Riktningen där. Sen är det soljäveln.
ska inte gå. Men solen är bakom ryggen på mig. Mitt på dagen så är solen här uppe. Och den här har gått, han har klarat sig en 10 meter emellan sammanlagt uppifrån den där gren där och sen till, där, till den där gren. Den där tallen. Sitter inga fler här då? Jag tittar på Latch. Det sitter säkert några fler. Eller också har de bara fått en unge, vet du. Två ungar. Och de var väl i holken där borta först. Det tror jag, för det var ju där det var som mest livat. Här såg inte jag vägen förut. Det var ju så tätt här. Men de har ju tagit den. Jag ska gå och titta på den där största tallen här borta. Stubben på den. Och kolla årsringarna, om inte den var lite... Det skulle ha K-märks. Den är här borta någonstans. Ska man K-märka? Nej, men det är kanske bra att ta dem också för att innan det blir rötta i dem. Jöken går. Här kommer det något blandskog också, vet du. Det är tallar här. Sen kommer granen också. Det är mycket gran där nere. Lövet tar svårt att komma upp här nu. Men det kommer löv också. Det är symbios nämligen. Alla skogrunnen där och sen tallen där. De lever i symbios. Och björken här på berget. Vid det tar sommar då får den här björken kanske lite problem. Och sen då orbunken. Och, här har vi hallon också. De kommer ju liksom överallt. Alla rosorna kommer med när man kalhygger. Först. Sen kommer ju... Man behöver inte plantera egentligen. Då blir det naturskog. Det blir som det ska vara, så blandskog. Då kan man gå i skogen. Så kommer bären också. Det är en sån här tallskog. Tallhäck, va? Det kommer ju ingenting i backen. Så man har ju tur att de inte har satt tall här nu. De behöver inte, efter gallring behöver man inte plantera, tror jag. Det är annat, det där kalhygget. Hon skriver här borta, billigrudan. Det måste de ju plantera, säger de. Och det är för jävligt. Men det är billig arbetskraft där som... Fingarna skulle ta hit filippinska arbetare också för att göra jobbet. Eller thailändska arbetare. Som i bärplockningsbranschen. Men nu har de insett att det är inte så lyckat det där. Till och med Moderaterna. Det var ju de som började med 2006. Sovande folket. Vi ska kunna, globalisterna, vi ska kunna ta hit billig... De billigaste människorna på jorden, det har vi på våra sjöfart där vi så fortfarande. Filippinsker, filippinare. Jungmän, de är billigast. Får skrapa rost och så göra karriär, säger de. Men det duger väl inte. Hur många kaptener har startat den vägen? Sjökaptener. Inte i Sverige, det och Norge. Norge, det reda paradiset. Det var inte bara det, utan det var ju också Panama-flagg på norska båtar för. Och Schweiz, det var väl världens största redarnation en gång i tiden utan hav. Då är det nog fel på systemet. Bretton Woods 1949. Det var då de kom på hur de skulle styra världen efter andra världskriget. Segrarna som startade världskriget också delvis. Oljebaronerna, eller krigsbaronerna, det är samma jävla folk. Det förstår inte folk att det är samma med finansfamiljer som fortsätter. Och skapar tillväxt, säger de. Tillväxt är viktigt. Så det. Här är det tillväxt, fy fan vad det växer. Växer så förbannat och så får ta fram mördarstigerspaden. Men nu på morgonen har det blivit tört igen. Hej kissen, då är det ganska lugnt med mördarsniglar. Och min egna potatissort här, han kommer. Mandelblandan. Jag vet inte vad den är korsad med, men... Det här är Swish. Taylor Swish, hon var i Stockholm, vet du. Då alla där, vet du, tittar på Taylor och drar över den. Forever young, I want to be forever young. Barbara Streisand, hur blommar den här? Tre med bumba, vet du. De hette någonting i Danmark också, de här som var på Tivoli för länge sedan. Bröderna.
Bröderna Djup. Tider, det var tider ut. Mamma sänder pappas. Ja, ska man springa runt och har du köpt den där LP:n? Har du köpt den där stenkakan? Nej, jag klarar mig. Jag har aldrig haft behov av att ha någon personkult alltså. Jag ser mig själv som den bästa, vet du. Då är man sjuk, då är man narcissist. Men däremot om man överlåter all makt till någon jävla stjärna som... Ja, den där han sjunger vackert. Och den där, hon är vacker, hon är fin, hon är pen och han är fin. Jerka, han hade ju bra åsikter, Jerry Williams. Well, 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 den låten var inte så jävla bra, men när han får sjunga den Jerka, vet du, då vart man imponerad. Förstas Hage. Där sitter den. Här sitter den. Här, kaputt. Jag tror inte det är så lyckat att mata, men det var någon fågel som åt upp ett gäng. Nu har de ju torka här. De är ju torra, vet du. Sen har det varit någon fågel här också, för att det var ju fullt med kattmat att ta här. Det är någon som går och äter här. Det kan vara nödskrikan. Jag tror inte ugglar går på sånt här. Men det skulle vara bra för dem att äta. Det ska de ju spö upp maten också. Och den är hel. De kalvar ju upp maten. Det är många djur som gör det. Måsar och... Det där kan ju vara nötkött i de där bollarna där. Kattmaten. Havryn lägger jag också så det blir lite blandad kompott. Men hur kan fåglarna se att de inte kan äta det där? Om det nu är, om de är vegetarianer fåglar. Hur kan de se att det här är inte ätligt för dem? De tar ju bara havregryna. Koltrasten tar ju bara havregryna. Det är sant. Då måste man fråga vetenskapsmän och kvinnor om. De ska väl veta sånt där. De är vetenskapsmän. Vi är på den kameran. Tjena. Och den där kameran. Och den där kameran som är där uppe måste jag sätta vid viltkamera. Vilt salts igen. För det var mycket fart där. Det gör vi imorgon. Den som jag skulle faktiskt behöva en kamera till. Men man ska inte överdriva. Det bästa kamerorna sitter ju på huset. De där kamerorna som vaktbolagen håller på att dribbla med. Som kostar pengar. Det står ju inte om man köper en kamera att det är licenspengar på de där. Säkerhetspengar. Som igår. Då Telia, om det är sant. Telia meddelar mig att jag har blivit hackad på nätet. Då får väl de se till så att det är deras safe security. Det är deras. Jag har inte Telia, så jag har ju Fonias mobila. Fonia från Uppsala. Då får jag ska meddela dem. Vad är det för meddelande här? Är jag hackad? Då får ju de se till så att de inte hackar mig. Någon. Det är deras abonnemang nämligen. Då ska de skydda mig. Det ska ingå i abonnemanget nämligen. Telefonabonnemanget. Jag betalar F-Security, vad är det, 30-40 spänn i månaden. Och de där är Trygsam. De tänker inte betala. De ringer mig och säger till mig att jag syns på nätet. Sen tar de om mitt personnummer, de fyra sista också. Ja, men då får de se till så att då ska ett nytt personnummer. Det är inte som man ska göra. Post- och telestyrelsen, det är deras jobb egentligen. Det är Sverige. Klarna ska det, vad heter det, heter någonting. Mobilt BankID ska också vara Post- och telestyrelsen. Staten. De har väl med på rulle, staten. AF har det, AFK har det. Och PPM har ju med på rulle. Då är det någon som hackar in. Då kan man inte tala om att man har in och tittat på PPM på alla svenskar. För de har ju privatiserat lite i den branschen med. Borgarna. De skiter ju i vilket. De har ju dubbla medborgarskap en del människor med. Då kan jag få ett pass till då. Kan jag ha två pass? Kan jag dribbla själv? Dubbla medborgarskap, det kan man ju ta bort nu för att det finns ju de som har tre dubbla. Sen finns det de som inte ens behöver använda passerna. De är så jävla, de kommer igenom Heathrow, du vet du. De sitter på läktaren där och ska flyga. Ja, de har egna flygplan också. De flyger eget, vet du. De har egna stora flygplan. Så kanske två, tre stycken som flyger och piloterna, vet du. Det fick man göra en gång när man flög till Finland från Norrköping. Det var en liten tjej och jag som fick flyga över.
Det var Kastrup, Norrköping, Tampefors. Det var bara två personer som flög. Så fick vi gå fram och titta på, DC-3er. Fick vi gå fram till kapten. Det var den där sommaren när Agnette Hägerland skrek och sjöng "Mitt sommarlov ska bli med jordgubbar och glas". Var det 68, 69? Jag tror det var det. Det var tider. Och sen var det polisdra, varenda tidning stod om polismorden i Nyköping. Clark Olofsson och vad hette den andra? Johansson eller Jansson eller vad han hette. Varenda bilaga på tidningarna var ju... De jagade två styckna kriminella polismördare. Det var tidigare alltså. Det var då... Innan 70-talet precis. Det var fina tider, vet du. Men då var man ju ung också. Då kunde man ta på sig stövlarna utan problem. Men så behövde man ingen käpp heller. Det nästa projekt, jag började gå med käpp. Jag går med den här. Den här långa staven är jävligt bra. Han behöver inte vara så kort, där käppen. Då får man stöd. Den här är skitbra att gå med, men den ska ju ha till den så döda mödrastiglar med. Det är inget fel. Då går det ju bort en näve också. Det är det som är problemet. Jag skulle ha tre händer egentligen. Ja, tre händer vore fint att ha, vet du. En för bärkassen och en för... Då kan man göra mycket så grejer samtidigt, vet du. Men man ska ju röra på sig också, va? Så att man får tänka så. Men du kan gå två gånger istället, för du ska ju röra på dig. Springa på gym och hålla på där, va? Så det har jag aldrig gjort. Hans Berius, jag startar gym i Katrineholm. Jag kör och praktiker. Jag hade ju diskbråk en gång i tiden. Jag har varit opererad i Eskilstuna. Det var Hans Berget. Det var Berget som fixade det där. Nya sättet att suga ur. Fixa brockerna. Nej fan. Det är en lång journal på landstinget. Den här tåjournalen också. Det var till lång med tå. Och sen knet. Men nu fungerar man igen. Nu kan man ju gå. Det kunde man ju förut med. Men inte på rätt knet var ju både. Man ska inte hålla på bidrott för mycket. Vet du, man är ung. Vet du. Det är farliga grejer. Jag låg i lumpen och hade det jävla knät. Svunnen upp där. Skulle ut till Tisnabro och spela. Någon jävla gängserie fotboll då. Jag hade ett helvete att ta mig till Vaxholm. Det gick ju. Någon gång fick jag få stanna hemma någon dag, vet du. Det var inte så lyckat. Men jag fick ju godkänt 10-7-8. Vad var det? 10-9. Alltså, det var ju tre siffror. Man blir godkänd av staten, vet du, nämligen. Rekryt. Jag kunde koka kaffe, sa de på mul 16. Vet. Det kunde inte Arnell göra. Han kunde inte koka kaffe. Vet. Han hade kokat kaffe. Vet. Men han fick väl godkänt han med. Och Fornstedt med fick väl godkänt. Som jag kommer ihåg. Kjell Fornstedt, vet du. Han var jobbat på Vrenaverken. Jag var där och köpte lite isolering en gång i tiden. Till min skorsten. Jag lyckades köra på min släpvagn där. Vet du, som inte var min. Det var ju Skanska släpvagn. Nu kommer de här. Helvetes jävlar. Men jag ska inte komma på vägen nämligen. Roundup, sa han. Jag ska inte använda Roundup. Här kommer de. Det skjuter skött. Den ska de laga vägen. Det ska vi lagas. Det ska vi återställas. Jag ska hitta den här filmen som innan de kom hit. Det var ju först var det gall. Tog de med tallarna med mindre maskiner. Redan då var det åverkan. Det var kolmårds... Skogsbolag från Kolmården som var här och röjde och plöjde först och tog granarna, torrgranarna. Sen tog de gallringen här sen. Det stod ingen reklam på grejerna där. Men det är väl Stenhammars egna skogsbolag. Eller om det är Holmens Bruks. För grejerna skulle ju till Holmen. Det skulle vara anbudsgivningar på alltihopa det där. Alltså. Sen var det ett Huddingebolag som var här och justerade. Då glömde bort den här vägen. De körde på gärdena här. Alltså. Det fixar de. Här kommer aspar med. Det är också påverkan. Roundup. Jag har ju sett det när de har kvar. Förra gången de gjorde fiberdragningen här med. Då kom det så mycket asp här. Så de gick på den här sidan här. Här gick de. Här går fibern. Han går inte här. Han går här. Och det här är ju slingebulta. Det kanske är berg det här. Då måste man fylla på här för att...
Och det rasar ner i alla fall. Och det rasar ju ännu mer nu med de här kullarna här. För när de lagar vägen här, det har varit riktigt fint här. De gjorde bredare påfart här också. Här. Soptunnan ska vi stå på den sidan egentligen. Den där. Jag kan ju flytta över den. Ja, men den är bra. Den står ju bra här också. Man är ju van. Man ska inte ändra för mycket. Och postrådet ska stå på den sidan. Men Postnord vill ju ha den på den här sidan. För de vänder ju här. När de vänder här så... Bilarna är ju... Ratten är på fel sida på bilarna, vet du. Då kör de ju upp och sen tar de posten. Jag vet inte hur de gör. Men det är farligt för dem att hålla på och backa upp här. Och det kommer bilar där. Där nerifrån. Och kör de fort då kan det smälla här. Jag tänkte till lite. Det stod en stor buss där en gång för länge sedan. Biffkor från biffjägare från Skåne. Var det av Trolle, Ljungbo, Wachmeister och gänget. De är turistbussar. De kommer titta på biffkor och ställer bussen på bakfickan här. Samma dag så hände en olycka här nere. Då var väl någon kallad stackars bon som var kallad dit och ska... Som ska... Då ska Stenhammar få reda på någonting. För de kan ju ingenting. Ny förvaltare kanske. Jävla drygg. Här Palmgren. Han var bra. Ja, han jobbar på kriminalvården också. Det visste inte jag i Valla. Men han var väl schysst. Han har ju sandat upp den här vägen direkt. Alltså. Det är inte en ekonomisk fråga utan... Det är lite moraliska frågor. Har man ingen moral, vet du, då grusar man fel väg borta bakom 20. Eller Tavesta blir det, Tavesta. Då så kör man 240 meter där. Och den vart inte bra heller för att kör man bil där, då gäller det inte att köra vanliga bilar, utan då är de här höga sakerna, jiparna som alla jävla skitlägg har nu för tiden. Med vallavagnens jävla hundkojer bak. Glasfiberlådorna. Eller om det var skanvagnen. Det har varit en stor export. Och sen plastlister nu för det är för dyrt med aluminiumbeslag. Ja, det är... Sen sandelvådspanel och skit. Hela de där vagnarna är bara en stor jävla miljöbomb. Då är de här gamla vagnarna mycket bättre, de här som har åtminstone lite mer virke i dem. Ja, men det är gardplåt, Ulo. Det är gardplåt. Den där har ju Yngve Salin målar, den här jäveln. Hans anställda. Salin K. Kilak. Han som startade ett nytt företag med två tomma. Han var ju på Scania som lackerare. Vi var till A-gubbar en gång i tiden, Yngve Salin och jag och några till. För att vi sa till brorsan att annars så byter vi fack. Det går inte att göra det med Wallenburgarna. Då går vi med Målinförbundet. Då fick vi samma lön som de andra. Lika lön för lika arbete. Vi gick på detaljmålarlöner. Samma som Sankan och grabbarna som målade detaljer. Fast vi lackade hela bussar. Klättade på en 10 kilo plastikpadding på bussjävla var det. På baknackarna. Här, titta här. Här är det en bunt tidningar. Här är någon som har grävt. Här ska det komma mörkler så här, nämligen. Sätta en pinne här så jag kommer ihåg. Det växer igen. Det är en stor bunt med tidningar nämligen här under. Det fungerar, jag har gjort det förut. Kanske inte nästa år men om 2 år finns det mörkler här. Det kan man, men de äter inte mörkler längre, svenskarna. De blir sjuka. Jag kan äta mörkler. Jag kokar dem 2 gånger och förväller dem. Det är ungefär som pepparrisker. Gangasenia, de kan man också förälla. Skäggrisker och pepparrisker. Men de sitter man ju knappt längre. På vissa, de fanns gott om dem förut. Det är sant. Det är kisen. Här har vi symbolen. Symbolen för den manliga indiska fallosarvet. Tanjors tempel i Tanjor och Pudukottai. Det sitter såna fallosar lite överallt ut. Tantra 6 skriker de. Vad är Tantra 6 för någonting, Adelsson? Han ska inte din son bli politiker nu. Han har kört lite Tantra 6, vet du.
Ja, men Indien ska visst bli en stor handelspartner igen. Företagspartner. Det är billig arbetskraft nämligen i Kerala och Tamil Nadu. Det är bara investera där. Bara. Man flyttar fabrikerna från Kina nu till Indien. Tekoindustrin finns väl redan där. Den fanns ju för länge sedan där också, tekoindustrin. Bangladesh, Östpakistan och Västpakistan, eller Pakistan heter det. Karachi. Uzbekistan, där har vi ambassad, va? Telia Uzbekistan. Tashkent. Varför har vi det för? Jo, men vet du, nu är det så att det är inte handel som avgör vad vi ska ha ambassaderna, utan det är säkerhetspolitik nämligen. Vi har ju ambassad i Nordkorea också. Det är bara vi som har. 140-serien Volvo. De är skyldiga oss massa pengar. Då kan vi skriva av det kanske. Ja, det kan man inte göra, vet du. Då måste man skriva av. Då flyttar man ambassaden också. Och den är en jävla ambassad till Washington. George Washington, den andra, vet du. Det är en stormakt som är i krig fortfarande på koreanska halvön. Så måste man få igång japanerna nu också, så de sedan rustar upp det helvete med. Så det blir lite konflikter i Syrsjösjön. Sprattny, vad fan det heter. Sprattnyörna där. Vem äger dem? Det var väl, kommer upp en sten någonstans uppe i nord här. Det är hav under Pakisen. Då ska man dit med flaggjäveln direkt, vet du. Det är mitt land. Det är lite Norge över det hela. Förstan till Sydpolen och Nordpolen. Dit med flaggorna bara. Det är vårt land. Ta reda på hur danskarna tog Grönland istället. Det var en prälle på 1700-talet som åkte över. Det skulle kristna grönländerna. Präst. Efter några år åkte han ner till Danmark och hämtade upp undermänniskorna i KBH. Där var alkoholiserade gubbar och kärringar och sen var det horor. Då skulle flytta upp till Grönland för att få en bosättning där. Det var nog liknande USA antagligen. Det är sant. Men spanjorerna var ju där först och portugiserna. Det var de som hittade vägen dit först. Det var de som var stormakt på den tiden. Det är sant. Eller kungahusna. Och de saknar vi ju inte, kungahusna med diktatur. Men vi har ju vårt kungahus. Det är ju Bernadotte kom hit för 200 år sedan. Med tjålgods. Det var massa silver som han hade lyckats sno under Napoleon Bonaparte. De berikade sig ju då när de höll på att kriga, vet du. De jobbade ju och krigade inte gratis. Det är sant. Vi vill skylla kungen massa pengar fortfarande, vet du. Det kan vi göra upp med då. Eller familjen Bernadotte, säger de. Vi betalar ju en krona för Stenhammar till han. Eller han ska betala en till oss. En krona. Det måste vi kolla upp om det blir gjort någon gång. Det finns väl inga kronor längre. Det finns inga ören heller. Finns det kronor? Det är 2 kronor. Alltså penningar. 10-öringar finns inte heller, fast 99 kronor och 99 öre, det kostar ju allting när man går upp på Gråshallands tempel. Och den som är mellanskillnaden där, det går ju till gråshandlaren, eller det går till någon. Det är någon som tjänar pengar på det där. Och när man tankar också samma sak, det går väl till bensinbolagen, de får ju den där mellanskillnaden. De där örena. Ja, men telefonsamtal kostar ju ören ibland. 10-25 öre telefonsamtal, 10 öre en krona. Då pratar man lite längre för. Telefonkiosken. Det var tider. Det finns väl kvar någonstans i något land. Man får betala för samtalen. Alltså där med. Men det går ju inte att betala med ören. 5 öre koppar, vet du. Det var väl värd i sig. Koppar var värd mer i råvaruvärde än det var. I 5 öre. 2 öre koppar. Det gick ju inte att ha det så. 2 öre koppar. Det var ju värt kanske 2 spänn i koppar. Den lilla 2-öringen. Det kan man inte ha heller. Men vi tänkte till lite, kamrater. Nu vart det långfilm igen, Lars. Då får du skälla på mig om det blir för långa filmer. Men det är lika bra att passa på när man är ute på nätet. När man är igång, vet du.
Här har vi Lennart. Vi hade ju edsaxar. Här satt han saxarna, vet du. Sen var det klänypa, så var det lin. Klänyper använde han. Sen satt han krokarna här. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 26 plus 26. Det blir 52. Hade vi 52. Där skulle vi sitta en krok också. Eller var det här också? Jag vet, han var smart, den där Lennart Andersson. Vet du, var en smart jävel. Han flyttade till Afrika, vet du. Han hjälpte en del sidanställda där nere då, vet du. Då kunde klara inte av att sätta upp tavlor på väggarna. De hade Gardenborg och Piga också. Tvåårskontraktorerna. Han sa bara att man gör ett hål i väggen och så sätter man dit en tändsticka. Och sen sätter man dit den där saken så ska hålla upp i tavla. Och de väntar på sina grejer ifrån. Det var en jävla par också. De hade swimming, pool och Gardenborg och Piga, alltihopa det där. Och det var 1989, då var det väl inte så mycket att göra längre där. Då var det gardenpartyn i 2 år. Med Adina och Norad, polarna. Finnarna var väl inte där, de har inte kommit dit än. Det är någon åländare som håller på med någon slags, det är något kyrkligt antagligen. Kyrkan, finska kyrkan. Hellundalaiset. Titta här, nu äter den där mördarsnigen en vanlig snigel, eller håller på att kopulera. Nu ska den där vanliga snigen få chansen här. Han är inte kannibal nämligen. Det är för jävligt att de här kommer hit, de här spanska skogsniglarna. Men det är ju något. Då ska vi se om den här klarar sig, den här. Eller håller på att kopulera kanske. Men då ska inte behöva kopulera dem där. De är dubbelköniga nämligen. De kan vara både manfolk och kvinnfolk. Så det är sant. Kasta bort det. Det är frågan om han är död nu, den här alltså. Gissen här. Är det gött det där? Han är inte sur. Nej, titta. Han vill inte ha dem. Fan. Måste jag få av dem nästan så de vet att de är mulade. Kan man åka dit för djurplågeri, va? Eller kan man det? Ja, det är gränsfall. Det är någon som tar illa WC också om man tar det här siglar. Men det är bra för... Man tänker rent ekonomiskt. Om jag har massor med sniglar, jag får inte en gurkplanta. De gurkorna kommer ju här nu. Västeråsgurkorna så kallade. Saltgurkorna. De är på G här. Det kan komma varlig för järnätter. Så då får jag ju skydda dem. Jag har ju duk. Jag har ju dukar som sagt. Jag tittar ju på nyheterna. Det ska bli frostvarningar om det blir järnätter. Alltså. Då ska man kunna skydda. Det blir lokal nattfrost. Jag tvivlar. Men det ska man aldrig göra, vet du. Det är inte säkert efter midsommar heller. Aldrig säkert. När man tittar, det ser torrt ut. Men det är inte torrt i barken. Man lurar sig. Där nu fick de där gurkorna som har kommit upp lite mer vatten. Då ska jag liksom ha ett bra startskott så de kan komma igång. Och kommer sniglarna ut här, va, då tar de hela raden här om det har gått om dem. Och då har du inte en gurka. Men om de springer på gräsmattan, eller springer, de springer ju inte. Då har de ju mat på gräsmattan. De äter ju inte allting i de där skogsgrillarna heller. Det finns säkert någonting som de inte äter. Tror jag. Men det vet inte jag vad det är för något. Rabarberblad äter de inte i alla fall. Tror jag inte. Sen lägger de sina ägg någonstans också. De kommer väl under skorna. När man åker till Spanien. Äggen, det är som maskros. Maskrosor var ätliga, såg jag. Det var en delikatess. Blommorna, det vet jag, men även blana. Det är bra mot någonting. Läkemedelsindustrin. De har ju tagit stort allting. De här, och gjort kopiat. De kopierar allting. Så tjänar de pengar. Det skulle vara statligt alltihopa som bara piller till att göra. Ska staten...
Astra skulle bli statligt. Du får köpa tillbaka det. Men det vill ju inte borgarna att det ska finnas statliga företag överhuvudtaget. Det ska vara privata företag. Även militären nu. Budén har ju en egen firma också. Fast den är ÖB. Det håller inte. Det kan man inte ha. Så kan man inte ha det. Sverker Göransson, han är väl över i staterna. Vet du. Han har väl egen firma. Men han är pensionär. Han får ju ÖB-pension. Eller de är i Saco också. I facket. De har väl ett fack. Det är väl samma som Saco-facket. Det är ju, det är speciellt. Och TCO, de ska gå in i näringslivet nu. De ska inte vara något fackförbund. Hur fan kan de, hur går det till där då? Tjänstemännens fack ska bli, de ska bli alltså, ska gå med i näringslivet. Svenskt näringsliv istället för att vara fackförening. Jag fattar inte riktigt. Det kan jag nog förklara för mig, någon som är insatt. Hej då!